Nu har jag kommit fram till en vattenkorsning här. Avgrenar sig vattnet. Men jag tror inte det är så mycket vatten i den där fåran. Och sen har vi rakt fram här. Där verkar det vara mycket mer vatten. Är det ett tecken på att hösten är på väg? Det är ganska mycket löv på vattnet nu. Man kan undra vad det är som gör vattnet är så svart. Är det för att det är löven som gör att det blir svart, eller är det järn i vattnet, eller vad är det för någonting? Skriv gärna i kommentarsfältet om ni har någon aning om det. Jag har kommit fram en bit nu och jag börjar höra ljud från en stor väg. Där borta någonstans. Inte lika tyst och fridfullt längre. Men jag frågar mig, alla som tittar på den här kanalen. Vad gör folk egentligen en sån här vacker dag? Varför ser man inte fler som är ute här på den här vackra ån? Och bara njuter och har det skönt som mig. Det är så underbart och det är så vackert och så fridfullt. Fast inte snart när jag kommer till vägen. Men det har varit där hela vägen här. Man ser inte en rörelse, man ser inte ens fåglar eller djur. Bara tystnad. Och inga hus har jag sett på jättelänge nu. Ja, nu kommer jag fram till. Nej, det är inte vägen som låter. Det är faktiskt ett vattenfall där framme. Den som dundrar och låter. Det får gärna låta. Vatten är härligt att höra på. Men det låter nästan som buller. Det låter nästan som en väg. Oj, vågar man närma sig det där? Ser lite småfarligt ut, men... Jag ska nog inte komma för nära. Sen kommer man nog inte längre. Får jag nog vända och åka tillbaka. Jag orkar nog inte mer heller. Och jag kommer ha så ont i armarna imorgon. Men vilken härlig träning. Jämför det här med att gå på ett gym. Och de här paddleboards, de är inte dyra. Jag tror jag betalar 2000 för den här. Det är klart värt mycket mer än så. Och jag menar, om man åker ut några få gånger om året bara som mig och paddlar och njuter, då behöver du inte ha några professionella dyra saker. Den här köpte jag från Virtory. Men jag upplever den som professionell. Sen om den är eller inte. Det får vi fråga experterna om. Det må jag säga, det var en väldigt trevlig överraskning att komma fram här till ett vattenfall. Det visste jag faktiskt inte att jag skulle göra. Jag bara paddlade och så kom man den här vackra synen i Skåne, i Osby. Framför sig. Aldrig trodde jag skulle få se i Skåne. Och inte så nära hemma där jag bor också. Det är väl några kilometer hit. Helt sanslöst, fantastiskt. Exalterande. Wow. Här borde ju alla få uppleva. Det är nog inte många som bor i Skåne som har varit här och sett det här vattenfallet. Är det någon så skriv gärna det också i kommentarfältet. Wow. Wow, vilken härlig syn. Oj, oj, oj. Här är det drag i. Ja.
har en... Ja, det är någon... Något staket här borta. Det verkar ju som... Att man kommer inte längre än så. Wow. Ja, nu börjar man... Oj, nu snurrar nog de här... paddelbanen snart. Jag börjar känna lite läskiga vibrationer här nu från draget i det här vattenfallet. Wow! Nej, jag tar mig nog inte fram till den där muren där. Jag tror jag... Det är strömt. Här måste det vara skitbra och fiska. Wow! Oj. Jo då, nu har jag tagit mig igenom vattenfallet och fram till betongbunken här. Det är väl bara för vattnet inte ska... Vägen går där uppe. Så det är väl för att vattnet inte ska komma under och eliminera vägen. Det är ganska smart att göra så. Så det inte blir som det var någonstans i Sverige där vägen rasade. Här är det... Undrar om man kan hitta hit. Så man kan komma hit till fots. Jag ska undersöka det. Och kan man det så ska jag lägga upp ett litet klipp på det också. För här är en liten bergshylla. Och här borta ska ni få se. Det är någon som har satt ut en baden-baden-stol. Så det måste ju vara någon som promenerar ner och sitter här. Men det kan ju vara någon som jobbar på det här elkraftverket eller så också, det vet inte jag. Så här ser ni en liten baden-baden-stol. Och de har gjort som en gång här. Man kan ju faktiskt gå upp där. Nu har inte jag några skor på mig. Så jag vill inte promenera barfota i det där gruset. För då får jag ont i fötterna. För jag har såna här känsliga fötter. Och nu kan man bara ligga och flyta här tror jag. Så kommer vi tillbaka till Östanå. Som vi har paddlat ifrån. Kanske. Det vet jag inte. Men det känns som det är lite strömt åt det här hållet. Men här är definitivt strömt. Undrar om man skulle gå och sitta där och promenera. Det blir ett riktigt skönt spa. Faktiskt. Ja. Det kanske är någonting man ska prova. Jag kan inte få nog av det här vattenfallet. Här skulle man ju kunna stanna hela dagen. Bara ligga och relaxa på paddelbaden. Och njuta av den vackra utsikten.